I Stråksjei kunne vi lese om Hesabor Damner i samband med at MBM, med fella kalla. MBF. Ja! Jeg var trenger meg bare. I Stråksjei kunne vi lese om Hesabor Damner. Hvordan er det ditt? Teora og Krista. Ja. Og det var i samband med at MBF fyller 35 år i år. Og MBF stendt for meg i fella tar vi bare brev. Det är lejardöver, det är 3 december, men det är inte bara vanlig lejardöver. Vad händer det? Det är allt som har bräckdöver. Allt som har bräckdöver, så sätter man ljus av imiskar, sjående bäg, avbjöingar, men också mövelöjkar för det som börjar bräck. Och i år har vi kallat det för välvistjen. Och här får till dömes Krista ta oss om bäg till att vara svimgare, men också när vi är vistjen utanför, utrottar höjmen. Så det är väldigt viktigt nämligen att vara viktig och inte bara i utrotten, men särskilt att man har viner och familj och allt det här. Ja. Det är så det är viktigt att man trivs det till människor. Jag håller det är nej att det här var en slutande idé. För i ösning är att skola sätta år av några ting som vi kunde inte sakna övelse. Och ösning är ting som fungerar väl. Och ösning sätta ljus av i hälsan för någon kan folk kunna göra för att vara viktig. Bäge sjövande innanför utrott, men ösne i förhöver att vara pjolig, att röra sig, gänga turar och vara ute i nattdjurarna och vara ett livande och värsta människa. Och heter det något som vi inte kunde göra, inte bara folk som börjar bräck? Akkurat det, och jag också ösne om böden och vuxen och att vi är så otroliga i mig ska öll. Så det är lika som att se att det här med folk, att det är nu värsta, det är nu värsta, det är nu värsta. Och i dag är det ett tilltag. Kan du greja sig inte fråga kvar och när tar vi er? Det är vi i Norrland hos någon, från klockan 12 till cirka klockan 3 här i dag. Så man vill släck inte alla dagen här för att komma till det här tillfället. Men ja, tar vi er i Norrland hos någon. Och kunde allt komma? Ja, allt kunde komma. Och Krista, du har ett av Permini och Stråk Tjej här. Väldigt flott mynt. Men du har nästan varit en hörnblad. Samma vid Tori och en av er damer. Hade det här för att bli?